filmar jag igen. Hanna, vill du gå på golvet eller? Hello, Vad säger du pojk? here we are. Nej, jag ska sluta prata engelska. Jag kan prata Nej men tyska Julia, vi istället. pratar det. För att alltså, du sa Salman. Ja, nej, vi tränar tyska också. Jag får säga annan röst när jag pratar stadikamen. Vi pratar tyska. Hello, ich wohne in Falun. Ich bin heter 4. 1, 2, 3, 4. Ich bin 15. Den vill filma mig. Här är allt. Har jag släppt den så skrev du om den väljer. Vem väljer den? Sofia eller Julia? Nej du, den Den kommer... dras närmare mig. Ja, har jag berättat att jag har druckit den här? Ja, det är det. Ja. Vi är snart i Herrljunga där vi ska byta tåg. Och jag har en sån här grej på munnen för att det finns svininfluensa här i Sverige. Ja, jag har också en sån här sak runt munnen. Du har päls eftersom det matchar inget. Eller så här kan man också ha den. Eftersom det är svininfluensa nu. Det är svininfluensatider. Min kompis Lina har nog fått svininfluensan. Det känns lite riskabelt. Men om man täcker sig som sagt, då får man nog inte svininfluensa. Vi kan göra som muslim. Kan man säga så? Nej, Vi kan göra som Men muslimerna. nej, det är diskriminering. Det här får inte ligga på